Salut, salut. Une chose qui n'était jamais arrivée depuis la nuit des temps, une femme s'est retenue de péter sur les genoux de son mari. Oui. Konstigt att ni skrattar inte, i Frankrike det skulle funka superbra den själv. Men då en fråga kommer, kan ni gissa varifrån kommer jag? Ulf, kan du gissa? Paris? Självklart nej, det står här. Kan ni läsa? Jag kommer från Sverige. Tror du på mig? Eller? Ja? Konstigt, jag skulle inte tro på mig faktiskt. Men tyvärr ju, jag kommer från, eller jag har svenska föräldrar. Men jag växte upp i Paris och de hade aldrig pratat svenska med mig. Och jag var typ varje år i Sverige 3 månader. Men min familj kunde också prata franska så de pratade inte svenska med mig. Som är vilken skitfamiljen faktiskt. Men ja, nu kommer en annan fråga faktiskt som är ganska konstigt också. Kan ni gissa mitt namn? Pierre. Ja? Pierre, ja, det låter franskt. Men nej faktiskt. Mitt namn är lite som, jag heter Daniel Mats Niklas Bengtsson. Jag tror att ni kan inte hitta mer svensk än den, eller hur? Och i Frankrike det var inte så farligt att ha ett namn. Jag var bara lite trött för att alla tänkte att jag kunde prata svenska självklart. Så folk kom hela tiden med den frågan typ jag såg denna konstiga ord på Ikea, kan du översätta för mig? Jag var, ja självklart, det betyder knulla din mamma jävel. Jag var jättetrött om den frågan faktiskt. Jag tror att jag var också lite frustrerad att jag kunde inte översätta den faktiskt. Men nu, jag bor i Sverige och problemet är mitt namn är inte exotisk alls. I Frankrike det var lite originalt, exotisk, unik. Här det är bara en vanlig namn. Men det passar inte med min dialekt. Och då människor tror inte på mig när jag säger att jag heter Daniel Mats Niklas Bengtsson. Och det är lite farligt. Det är så där att en gång jag fick en gratis natt på en jättetrevlig plats med jättesnäll personal. Polisstation. Jag tror att jag måste förklara lite mer. Så jag körde en jättefin bil till BMW där klockan 1 på natten. Jag hade jättehög musik till rap. Och jag såg civilpolis som följde mig och de började att lägga på siren. Och problemet är i Frankrike när civilpolis kommer till dig, du ska ha ett jättestort problem. Så jag var jättestressad och när de kom, jag var så där. De tänkte att jag hade gjort någonting fel. Så för de kollade om jag hade druckit alkohol, jag var negativ. Och sen de frågade mitt körkort. Och problem kom där. De tittade min körkort, tittade mig, tittade min körkort igen, tittade mig och de sagt: tror du verkligen att vi ska tro att du heter Daniel Bengtsson? Vad har du köpt ditt körkort? Jag vet inte om ni tror på mig, men det är mitt namn i alla fall. Och sen de sagt, men du är komiker, eller hur? Jag bara, ja, självklart. Har ni sett mig på YouTube? Jag var jätteglad, jag tänkte att jag började att bli tjänst. De var inte glad faktiskt. Och sen de säger, då, Daniel Dupont, nu vi ska sluta att spela. Har du ditt körkort, ditt riktigt körkort? Jag var, är du dum i huvudet? Du har den från 5 minuter i händerna. Han gillade inte den. Så jag var bjudad att följa dem i polisstation. Men en annan grej som kan hända med i Sverige, människor ibland förstår inte mig med min konstiga dialekt. Men ibland också jag hjälper inte människor att förstå mig faktiskt. Så det finns 2 ord som jag blandar ihop hela tiden på svenska. Det är snarka och runka. Jättekonstigt, det betyder inte samma sak heller. Och en gång jag var på... Jättekul.
En gång jag var på semester med några kompisar och vi delade rum. Och jag hade en kompisar som... Jag kunde inte sova så jag sagt snälla sluta att runka. Han var men jag runkar inte. Jag var jo bror det är 3 timmar du runkar nära min öron. Det var jättekonstigt. Men det var ändå konstigare när jag var på förskolan med min dotter. Hon hade precis börjat förskolan, det var första veckan. Och lärare började att säga okej, hon berättade om dag och sådär. Och sen hon sagt efter lunch, de ska sova. Och vila lite. Och jag var, okej, jag hoppas att andra barn ska få att sova för att min dotter runkar jättemycket faktiskt. Hon var, runka? Hon var jättechockad och jag förstod inte och jag sa, ja, du vet, runka, det är ganska vanligt. De får inte att runka i förskolan. Det var jättekonstigt. Och när jag kom tillbaka, hon tittade mig och hon var, du menade snarkar, eller hur? Så ja, det var jättekonstigt. Ja, så gillar ni att dricka vin här? Ja! Ja, du har vin. Nej, det är öl. Ja, men just nu är det öl. Okej. Tidigare var det vin. Okej. Vad tänker ni om Systembolaget då? Det är jättedåligt, eller? Nej. Jag förstår inte Systembolaget. Förra gången jag var på Reddit ibland, när jag har ingenting att göra, jag läser på Reddit. Och det var 2 personer som sagt att de var 18 år och de frågade om vi kunde köpa vin för dem. I Frankrike det skulle aldrig hända. För att i Frankrike vi är redan alkoholister när vi är 20 år. Jag vet inte, kanske ni har lärt i skolan att när vi är barn i Frankrike vi dricker vin, vi delar typ vatten med vin. Det är inte rätt, vi dricker bara vin direkt. Utan vatten. Och faktiskt i 50-talet, det är ändå värre, i 50-talet i matsalen, barnet hade inga mjölk, de hade inga vatten, de hade bara vin. Det var och det var en stort problem för att efter att de hade ätit, när de kom tillbaka i klassrum, det var jättesvårt för dem att följa. Speciellt när du var fullt när du var 6 år. Så det är så där att en gång lärare frågade till en elev 1 + 1. Han bara 4. Lärare var nej snälla Gerard. Du måste fokusera lite. 1 + 1. Ja, 4. Okej, hur många fingrar jag har här? 4. Det är så där att de tänkte att de måste kanske byta reglerna. Och i 56 de bytte och de sagt okej nu, ni kan inte dricka om ni är under 14 år. Jättekonstigt. Okej, jag tror att jag har typ 1 minut kvar, jag ska prova att göra en sista skämt. Har ni redan varit i tunnelbana i Paris? Tog ni tunnelbana i Paris? Le métro, ja. Du? Inga? Hon, här. Vad tänkte du om tunnelbana då? Det var bra. Du tog inte samma än mig då. För mig det var alltid en adventyr att ta tunnelbana i... Hon var också Jag har varit där. Ja, och vad tänkte du då? Jag har varit några gånger men jag kan ingen franska. Men vad tänkte du om tunnelbana? Gillade du eller? Ja, men det var ganska... Först var det lite liksom förvirrande. Sen när man lärde det så var det... Okej. Nej, för mig det var alltid en ny adventyr. Jag träffade alltid jättekonstiga människor. Så en gång det var en måndag morgon. Och jag gillar inte måndag morgon. Jag vet inte, gillar ni måndag morgon? Ja! Ja! Det är konstigt. Jag gillar inte.
Det är en man på korridor som dansade sådär. Han var jätteglad. Jag bara, what the fuck, det är jättekonstigt. Och tyvärr när jag kom närmare och såg att han dansade inte. Kan ni gissa vad han gjorde? Ja, det kunde bli, men nej. Nej, han bajsade faktiskt. Normalt i korridor, sådär. Och vad jag tänkte att han dansade, det var bara för att bajsa ville inte gå ut, så han dansade för att det gå ut. Det var jättekonstigt. Och jag tror att det är klart för mig, så tack så mycket.